Hallå! Tjena, tjena! Hej! Hur är läget? Det är bra. Hej. Härligt. Hej. Vad heter du? Josefin heter jag. Jaha. Hur gammal är du? 18 år. Ja. Kul. Vad ska du sjunga för oss idag? I want you back med Jackson5. Ja, där ser man. Mm. Okej. Okay. Kör! When I had you to myself, I didn't want you around. Those bitter faces always makes you stand out in the crowd. But someone picked you from the bunch, one glass was all it took. Now it's much too late for me to take a second look. Oh, baby, give me one more chance. Won't you please let me back in your heart? Oh, darling, I was blind to let you go. But now, since I've seen you in his arms. Ja. Mm. Ja, du. Vi är en... Jag tror vi är ganska överens. Ja, det är vi. Ja, tyvärr. Mm. Mm. Tack så mycket. Tack för att du kom. Ja. Tack. Hej då. Hej då.